Ja, Nu har vi kommit till avdelningen skräckisar och den bok som vi ska tala om heter Sjuka själar. Det är nästan svårt att säga. Kristina Olsson har kommit hit. och Vi talade just om att du är oerhört produktiv. Du visste inte ens hur många böcker, har du skrivit själv men vill du har kommit fram till 15. Jag har skrivit 15. precis 15. Det måste bli den som kommer i mars, ja, det. Det är en barnbok. Ja. En barn, för det är både barnböcker och vuxenböcker. Men det här äh. är den första skräckisen du har skrivit. Precis. Varför valde du den genren? Alltså jag, jag skrev den här boken för flera år sedan. Egentligen mellan Lotus och Mius Blues. Uh, jag gillar jag blir rädd. Jag mm. sen har gjort det sedan jag var liten. Ja, ja, väldigt mycket så. Och det märks nog i kriminalromanerna också. Framförallt i barnböckerna. Men jag har flörtat för mig själv med skräcksjangen. Alltså jag tänkte, men jag har inte haft någon story som riktigt kommit till mig som jag vill att förvalta. Men sen blev det just en sommarna i i min hemstad Kristianstad, bland alla villorna och mycket gräsmattor och Allt är ordnat och Allt är ordnat det bara, nej det här håller inte. Det <laughs> kan inte vara så här. Det kan inte vara så här bra och jag är själv inte så trygg i just hus och villa utan lägenhet För att du är rädd, mörkredd? Ja jag rädd. tänker att jag är ja, lite mörkare och sen lite det här att ett hus är så liksom på något sätt isolerat, det är, det är mm. något som sitter i huvudet mm. så är det inte. Så att jag känner mig trygg i en lägenhet och då, då får jag mer liksom skräckkapital att, att bygga bok på. Ja. Så så när jag, du vandrar ja. runt där i Kristianstad bland villorna, då föddes historien om Lukas ja. som är huvudpersonen precis. och eh, han är 19 och försvinner. Han försvinner precis och då vi, det får vi höra Det låter efter lite han. mer däckare när man börjar säga så men det är sen det blir skräckiskt. Ja, sen blir det väldigt jobbigt för varför har han försvunnit och, och när vi kommer in i boken har det gått 10 år mm. och då är han 29 och återvände till Han har inte vågat komma tillbaka. för han eh, vet ju inte vad som hände den gången. Det enda han vet och vad alla andra vet är att ytterligare personer försvann. och De kom aldrig tillbaka. Och de försvann under rituella former. Eh, där Man fick varningar först, men det förstår man ju inte förrän i efterhand. Eh, och en sån sak som hände, det första som hände var att träd började brinna. Och det är en sån sak som då har satt sig i själen på de här inblandade människorna. Att Träd får inte helt plötsligt slå upp i lågor. Det får inte finnas för det är alltid ett varsel om att något väldigt hemskt ska hända. Mm. Och sen är det det här med eh, minnesluckor ja. som ju i sig är en skräck. Vad är det jag har varit med om? Jag får inte ta i det här Precis. minnet. Precis. Eh, Lukas har ju då... Alltså, jag vill inte leka med det här att han har något minne som sen kommer tillbaka utan, utan han har en eh, riktig minnesskada, mm. att den är borta för evigt. Och i den här minnesskadans uppstår ju en möjlighet för honom att faktiskt börja misstänka okej, okay, jag var den enda som kom tillbaka. Vad finns i den här minnesluckan? Är det så att jag är inblandad? Var jag bara ett offer? Mm. Var, det, var, det är också var något... jag inblandad är som gärningsperson? Ja, precis. Så han, det är en sån sak som också har hållit honom borta från hans hemstad. Mm. Att han vågar inte undersöka det här. Men då blir det det här klassiska att då kommer han heller inte vidare. Mm. Så han är en, i sig en väldigt sårad person. Det förstår man ganska tidigt att här är något som inte klickar riktigt. Du, man ska inte spoila nu, för det är Nej, det, det viktigt. Var ett hastigt, Nej. Ja. Ja. Men den är, är väldigt suggestiv att läsa. Och, och, när, och När vi satt oss ner här så undrar man hur, hur du hinner. Du sa <laughs> sex till 7 veckor effektivt tar det för mig att skriva boken. Ja, den här var snabbskriven. faktiskt. Ja. Men jag ligger någonstans. När jag började... Så nu skriver jag sjätte för Lika Bergman-boken. Då ligger jag nu på ett dagsbeting på tio boksidor. Mm. Eh, och så är boken kanske 400 sidor lång. Och då, är då det sitter du från består. morgon till... Uh... Jag, jag får gå, höll jag på att när jag är klar. Och nu, de senaste dagarna har jag jobbat kanske med just den texten tre timmar per dag. Mm -hmm. då, får, um, då får du gå? Jag är oerhört, Ja, så, Eller så gör jag andra saker. För det är så mycket som kommer med. Jag sitter här. För det var ju en tid där du gjorde det som Kerstin Ekman beskrev. Eh, att hennes... Eh, bok var som en stickning. Hon skrev deckar, men sen hade hon den där som hon hade som sin stickning som var en njutning hela tiden. Ja. Och då kände du igen, sa du. Ja, för jag hade ju det här bredvid, bredvid skolan, bredvid universitetet och sen bredvid jobbet. Mm. Och sen blev det så stort så jag var faktiskt tvungen att välja. Och då var det så lätt, för det roligaste var att skriva. Mm. Eh, och, då, och då var jag väldigt noga med att jag får inte ta van för det är det som driver mig som skriver. Jag säga att du hade en arbetsplats där du kunde hämta en del inspiration också, på. Ja, som man då eftersom allting är jag, hemligt. Så allting är hemligt <laughs> så att det är inte så här jag kan gå från den organisationen och säga titta vad jag har tagit med mm -hmm. mig utan snarare ingenting. Alltså, så här, som jag skriver i denna boken <laughs> människor som försvinner här, det jobbar inte den polisorganisationen. Med. Men självklart hantverket när jag skrev, skriver kriminalromaner det kommer ju därifrån. Du för vet det du hur det ser ut inifrån ändå. Ja, lite, precis. Mm. Sen är det en speciell polis. Men, men absolut, jag kunde hämta saker. Men, men mycket är fantasi och mycket tidigt skrivande skulle jag säga. Jag har sen var sju. Så att, jag brukar säga att man kan skriva det mesta. Man behöver inte veta så mycket. Men man måste låta övertygande. Mm. Eh, och det tycker jag utmärker skickliga författare. som Jag kan se som fackman i mitt lilla hörn att det här är helt åt skogen. I termen av vad skulle, hur skulle det vara i verkligheten. Det här känns inte som det skulle kunna inträffa. Jag känns, kan jag känna att det här känns som det skulle kunna hända, men jag vet. Men det är ju sällan man är så där informerad. Om någon skriver en bok som utspelar sig i sjukhusmiljö så är jag helt lost. Jag är inte läkare, jag är inte sjuksköterska. Men då ska det bara låta väldigt övertygande. Mm. Eh, och ofta säger folk, ja, men det, här, det här är alltså verklighetstroget. Och så tänker jag, hur vet du det? Men det, det är ju liksom... Mm. Det är känslan man ska plantera. Men du, för du har sagt, jag har ju suttit med många och intervjuat många författare en del, har ju en väldigt plågsam process under skrivandet. Ja. Och det där förstod du inte alls, sa Nej, för då förstod inte jag vad som driver det. Av allt man inte måste göra, alltså, det här är inte något man måste göra. Jag förstår folk som inte gillar att diska, men ändå gör det. Eller att man inte gillar att stryka fotom men man gör det ändå. Men om man säger att man måste skriva så blir jag lite fundersam och tänker, varför måste man göra det? Det är så lustdrivet för dig. Ja, för mig. är Det den dagen, mm. och de, alltså Det finns ju perioder under åt som jag gör annat. Mycket också, för det skulle bli för många böcker och annars. Eh, men, men då är det ju... Hämta andan och hämta längtan, liksom. Mm. Eh, när jag skrivit klart ett projekt så är jag lite slut och lite ledsen för att det är slut. Så att då råkar jag inte gå på någonting direkt. Men... Mm. Då, är, då är det svårt att skiljas från personerna och historien. Ja, faktiskt. Jag kommer ihåg när jag skrivit och Det var oerhört traumatiskt, för jag hade så fantastiskt roligt när jag skrev den. Mm. Och det låter galet för det är en väldigt sorglig historia, men just skrivandeprocessen var väldigt njutningsfull. Kommer jag ihåg Astrid ingen sa när, när hon skulle sätta punkt för Emil, då grät ja. hon. hon ja, men det förstår jag. jag fick, när du har skrivit, så kan du inte skriva det igen. Sen kan du gå tillbaka till texten hundra gånger och mm. sitta där och redigera, men det är inte att skriva. Så för mig är det jätteledsamt när jag har skrivit klart. Ja, sen är det en helt annan process, men den är inte lika kul. Men den processen där du sitter och redigerar? Ja, precis. Nej, nej, det är ett måste. Ja, om det finns de som tycker att det är det roliga. Så jag, jag tror att varje författare måste få, få förvalta det som de tycker är kul. Mm. Men det är spännande hur olika man gör som författare då. För du, du vet början och du vet slutet. Men däremellan så utvecklas det under tiden du skriver. Ja. Och det måste vara väldigt roligt tycker jag. Ja, jag tycker det är roligt. Man ska bara hålla allting i huvudet. Va? Ja. Nu skriver jag in det här och sen går tillbaka och ändrar. Men eh, jag har inte så roligt om allt är planerat. Mm. Det, det är inte skrivande för mig. Eh, barnböckerna är lite annorlunda för det är så tajta historier. Mm. Så de går faktiskt att sammanfatta i förväg. Då men, gör du en liten synopsis. Ja, som är kanske två sidor lång. Men en mening av varje kapitel lite mm. så, här, så att jag, jag vet ungefär vart historien är på väg. För annars blir det också en för lång text och då måste jag göra så mycket efterarbete. Det är så många människor som skriver för att det är roligt. Ja. Det kanske börjar med dagbok, och sen så blir det mer skrivlust som utvecklas. Mm. Och de här böckerna som ges ut nu på egna förlag... och ja. man kanske tycker att själv, vad, vad tycker du att du ser? Alltså jag ser ju en folkrörelse, och jag tycker det är fantastiskt. Mm. Alltså det, vi behöver det här. för vi pratar mycket om att pratar ja Barn läser mindre, Det är fler som har lässvårigheter och samtidigt har vi en vuxen generation som skriver som tusan. Mm. Eh, och jag bara, men Det är viktigt att framhålla titta skriva och läsa är lust mm. eh, och, och, ja, jag kan bli lite sur om man liksom går in och säger men det kommer för mycket böcker det, det är inte tillräckligt hög klass mm. på nej, dem. nej de det finns fin och fula ja det finns ja det är bara, nej, men det är inte dit vi ska sträva utan det, det finns faktiskt något som är gott i sig att så mm. många skriver hur mycket betyder läsandet för dig läser du mycket också jag läser tror det betyder nästan allt skulle mm. jag säga det är där om jag skulle liksom säga hönan och ägget så är läsningen först faktiskt mm för det där du, du tankar in inspiration ja, och språket och strukturen och hantverket och vad, vad man inte vill göra och vad man vill göra det är mm. det som är tråkigt är att jag läser så mycket så att jag börjar bli väldigt kräsen och inte boken har lyft efter 50 sidor så kastar jag den. Mm. Nej man blir man hem och börjar skriva känns det som man ja, men det måste på det du är inspirerar så mycket. Du eh, tack så mycket för att du kom hit. Tack för att jag fick och, komma. Och vill man bli skräckslagen så ska man läsa Sjuka skälar. Ja det tycker jag. Ja. <laughs>